Show it up! Välkomna ska du och alla vara till en ny video! Ja, men jag skulle säga vlogg! Vlogg! Hej, vad tycker vi om det? Ja. Det är bra. I alla fall, vad gör vi nu? Vi ska åka till centrum. Och så ska vi käka lite, vara med varandra. Vi tänker dra och se Kong sen. Kong. Fast vi tänkte filma filmen då. Vi kan inte filmfilma. Nej, då är vi böterskyldiga. Ja. Men det är väldigt varmt i alla fall. Men vi syns när vi är framme. Ja, tja då. Nu är vi tillbaka. Ja. Nu är vi vid centrum. Ja. Nu ska vi in. Och vad ska vi göra där sen? Ja, ta en liten lunch. Vad ska du ha för mat, Albin? Kanske sushi. Själv ska jag ha en kebab. Kebab? Mm, så på kebab med bröd. Men vi syns när vi har valt mat. Ja. Hej då! Ja. Albin. Vad är vi nu? Albin har beställt sushi. Jag har beställt kebab. Var det gott? Ja. Det här är äkta kebab. Jag ska bara ta och hämta lite sylt kebab. Så. Allsammans. Nu har vi det klart. Ja, nu är det klart. Det är skitgott. Och var ska vi nu, Albin? Vi ska bara... Jag ska leta efter en pilbåge. Alltså, jag ska kolla om en riktig pilbåge finns. Vart då? Jo, vi ska till Leka. Alltså, inte riktiga då, men... Jag ska först kolla på en riktig pilbåge. Men om det inte finns så blir det någon plast, typ. Ja. Okej. Men vi syns där. Hej då! Ja, här skalet är fett snyggt. 179. Alltså, jag är nöjd med mitt skal. Vänta. iPhone 7. Damn. iPhone 6. Är det där bra? Jag kollar på skal. Ja. Oh. Star Wars. Let's go, Alvin. Let's go. Vänta. Nej, det fanns inget roligt skal. Syns snart då. Hej då! Oh my god, varför? Det är dock så skönt. Det är jätteskönt att vara. Herman. Hej. Det är inte lika skönt. Herman. Det är inte lika skönt. Det är inte lika skönt. Ej, den var ju ändå fett snygga. Oh, den där. Den här. Alltså det här vill jag ha. Vad tycker ni om den här bollformade? Jo, den här är söt. Men den här är ju bollformad. Det är ju liksom en fotboll. Det här, Albin, det här är ju liksom en fotboll. Den här vill jag ge till Albin. Bara att jag tror den är lite väl... Alltså, din åsna! Nej, det är ingen åsna, det är en zebra! Alvin! Rid på lilla ponken! Ja, rid ja! Han svarar! Det här är typ... Det är klart, det gör vi. Det här är vad jag och Alvin gör. Det här är vad jag och Alvin liksom leker med på fritiden. Jag gör allt. Gussi! Nu ska vi hitta... Oh my god. Albin. Jag hittade det jag älskar bäst på jorden. Kolla vad jag hittade. Vad hittade? Albin hittade en sniper. Ja, jag hittade en sniper. Alltså den här är underbar. Kram. Nalle. Min nalle. Hallå, det är kontrollcenter AB. Hallå, jag repeterar det. Hallå, det är kontrollcenter AB. Hallå. Hallå, John, det var du sökte. Hallå, det är kontrollcenter AB. Kan ni snälla svara? Kan du bara säga vem det är ni söker? Okej, jag förstår. Jag repeterar. Okej, jag förstår. Hej då. Den pepprar. Åh, största nerfpistolen. Årets största nerfpistol. Pjå, en anka. Vart är pilbågarna? Åh, här är en pilbåge! Nej, jag orkar inte slå för den här. Det är en pilmatta. That girl is there. Okej, jag kan inte sjunga.
finns inga pilbågar. Varför finns det inga pilbågar? Albin. Ja. Jag hittar någonting som passar dig. Kom, kom, kom. Nej, vänta. Kom. Men Albin, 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 det här är livsviktigt. Vänta, jag tänker vara zombie på den här. Albin, det är ingen. Jag ska skynda. Ja, kom igen. Jag hittar något som passar dig. Kom, jag måste springa. Vadå, barn? Jag är bättre än så. Nej, det är inte en bebisvagn. Den där. Varför är den? För att den är rosa. Varför inte den här? Vad kör du? Nej, jag vill ha en barnvagn. Den där, Albin, den där. Just den. Albin. Jag ska åka bil. Hallå, det har jag. Hallå, det är fel. Så här, Hermans skola, du måste få bältet. Du tar bältet, drar det, hittar den och så bara... Så sitter du. Albin, vad har du hittat? Jag vet inte, det är lite bajs. Det är bajsgubbe. Här du får tillbaka den. Vad fan? Han dog. Ja, Albin, försök kurra gömma. Räkna till 10. Okej, jag har gömt mig. Jag har gömt mig. Jag måste kolla. Kärle Company. Varför? För att, titta, vi syns där. Okej, ska se här. Ganska skön. Nej. Den där gillade vi inte. Ja. Den här gillade jag. En racer. Den där vill jag ha. Det är en sån där. En arrogant bastard whirlwind. 499. Racer tror jag. Märker jag skit? Arrogant bastard. Han märker det, arrogant bastard. Okej, jag tror det var racer. Jag kan verkligen göra märken. Okej. Vad kostade den? 500. Den. Vi drar hem, eller hur? Mm. Det ser ut som jag är smurf. Kolla. Här. Ta den också.
Vad ska vi göra sen då? I en annan vlogg, nästa vlogg, kommer ni få se när vi är på bio. Eller följa med oss på bio. För det kommer bli en annan vlogg, för annars kommer den här vloggen bli så konstig. Tänk man kan slänga ner sin telefon i soptunnan. Klart, klart. Jag har ingen laddare. Då har den gjort då. Den bara, boom. Oh, jag vill ha en kaka. En kaka? Subway. Glöm inte att gilla och prenumerera för mer videos. Snälla gör det, vi blir så glada. Vi vill fan bli förtjänt. Det där är en ljud här. Kolla, det är en kille jag gör. Jag har inte en soptunna. Jag glömmer inte. Men 160. Hejdå! Hejdå!